Så där. Varmt välkommen. Kul att du är med. Vilken grej. Det är lite fördröjning här mellan mellan programmet och YouTube. Därför startar vi inte precis klockan 7. Jättekul att du är med. Som vanligt idag. Förra gången körde vi 1,5 timme, men då blev vi alldeles sladdrig, alldeles ja, lite mer sladdrig än vanligt, så vi kommer köra 1 timme idag. Och de frågor, om det är frågor vi inte hinner med, så får vi ta dem nästa gång. Och då ber vi, om du är en av dem som inte får svar på din fråga då, så skriv dem redan nu i chatten för nästa gång. Så kommer de med, garanterat. Det är mycket tryck i kollektiv och i systemet, och det ska bli spännande att se vad som kommer fram idag. Vi har redan fått flera spännande frågor. Det ska bli jättekul att svara på dem och se vad Andrej har för idéer kring det. Och ska vi säga, vi reser runt och gör det. Om du är sugen på att vi ska komma live till dig, jag och Andrej, tar vi oss till dig. Om du samlar ihop en grupp så kan vi köra det här live på plats också, såklart. Ja, då blir det inte gratis, då får man ju ha en kostnad eller en avgift såklart. Men fundera på det. För det är så vi ser det här, att vi åker runt också. Det blir ett annat energiutbyte förklart när man ses och samlas tillsammans fysiskt. Okej, vi kör igång direkt. Får se. Som vanligt, om du vill, ta 3 djupa andetag tillsammans med mig. Väldigt bra sätt att komma fram och komma hit och vara nuvarande, närvarande och härvarande och så vidare. Och det är det så jag gör för att tona in på den där kanalen. Jag är ju mer där och där. Jag är ju mer, jag är ju mer där och där. Jag är ju mer där hela tiden nu. Men det är fortfarande krävs att jag liksom tonar in för att släppa igenom och kliva åt sidan lite. En speciell känsla att kliva åt sidan. Jag är fortfarande medveten. Men det är ord som flödar igenom mig som jag känner kommer från någon annanstans. Väldigt spännande. Okej, 3 djupa andetag. Då ser vi. Okej, varmt välkommen säger vi också. Vi börjar med frågorna på en gång. Åsa, fungerar lagen om attraktion? Hur i sådana fall? Fungerar lagen om attraktion? Hur i sådana fall? Ja, det är klart den fungerar. Som flera andra kallar den heller för lagen om resonans. För det handlar mer om resonans än attraktion. Du kan ju vara väldigt attraherad av någonting. Du kan vara väldigt attraherad av någonting. Men du får det ändå inte. Det är för att du är inte resonans. Det är som att du är på flera våningar i ett hus. Om du är på en våning och du säger åh, vad jag vill ha det där som är på 2 våningar upp eller 2 våningar ner. Åh, jag vill ha det, jag vill ha det. Du känner en otrolig attraktion. Men du är inte på den våningen. Du har inte resonans med det här du vill attrahera. Så attraktion behöver inte betyda att det kommer till dig. Och sen är det frågan om vad attraktionen beror på. Om attraktionen beror på att du känner brist, att du känner att jag måste ha det där för att må bra. Det är en attraktion som baseras på brist. Det kan vara en person, och jag måste ha den här personen. Den här personen måste älska mig, annars mår ingen bra. Så fundera mer på lagen om attraktion, eller lagen om resonans och lagen om vibration. Lagen om, det är därför du säger, vill du ha överflöd ska du känna överflöd redan nu. Det är för att du är på den våningen. Du behöver ta hissen dit den här grejen eller den här saken eller upplevelsen finns. Så den fungerar, men vi skulle vilja kalla den för
Lagen om resonans, eller lagen om rätt våning kanske. Lagen om rätt våning i världens varuhus. Så letar du efter, inte vet jag, vaniljsås, då kan du inte vara på våningen för trädgårdsredskap. Spelar ingen roll hur mycket du är attraherad av vaniljsås. Du behöver ta hissen eller ta trappen till den våningen. Och då finns det antagligen hur mycket vaniljsås som helst. Så jag vet inte om det var svar på din fråga. Vi kanske mest krånglar till det, men attraktionslagen, ja, du behöver vara på rätt våning för att kunna få det du attraheras. Fundera också på varför du attraheras av någonting. Om det är just för att fylla ett hål inom dig, då baseras det på en ganska begränsad energi. Okej. Prata gärna lite om hur det fungerar med olika tidslinjer. Kan man hoppa mellan de olika tidslinjerna? Vi har spelat in ett klipp precis som det som kommer ut om någon dag på YouTube. Och tidslinjer, varje val, vi ska inte prata så mycket om det nu eftersom det kommer ut en video på det. Men tidslinjer, det är ju så, vi kan rita, nu ska vi se. Haha! Oj. Sådär. Tidslinjer här, tidslinjer, finns det många parallella tidslinjer. Det är som våningar det också. Tidslinjer är parallella som våningar på ett hus. Tidslinje och så kommer ett val och så splittrar den upp. Och det vi kan säga utan att krångla, utan att säga för mycket, det är att här står det en skylt. Här står det en skylt som ser ut så här ungefär. Ja, och så är det så här lite gräs nedtill kanske. Och på den ena vägen står det kärlek, på den andra vägen står det ja, rädsla. Sådär då. Vi kan ta en annan färg. Vi tar sådär. Så nu står du inför ett val, då har du två val. Då kan du välja antingen det som känns kanske lite otäckt men expansivt. En väg känns, oj men det här vill jag göra. Eller så kan du välja en väg som baseras på rädsla. Då väljer du tidslinjen. Och tidslinjen framöver här, väljer du en tidslinje baserad på rädsla, då kommer du uppleva mer saker. Det är som det står en skylt, rädsla. Ja men du åker du mot rädsla, då kommer du få mer saker att vara rädd för. För då krymper du dig. Och den vägen är, den kan kännas säkrare men det är generativ, den är inte livgivande. Så vi gör tiotusentals val varje dag. Nu är det inte alla val som är livsavgörande. Vissa, men du kommer till vissa checkpoints i livet. Och där har du chansen att verkligen byta. Du kan byta tidslinje nu. Om du väljer att se en situation på ett annat sätt. På ett vis så byter du tidslinje. Tidslinje har, det är också med verkligheter och frekvenser. En tidslinje som baseras på kärlek, som är fylld av kärlek, den kommer upplevas väldigt mycket annorlunda än en tidslinje som är baserad på skam och skuld och rädsla och oro. Men det är egentligen det är samma situation. Samma plats. Och så du kan vara på samma plats, du kan se samma saker. Beroende på vilken tidslinje du är på, vilket medvetande du har, vilken variant du har, desto... Och det här påverkar andra också. Så en viss tidslinje, även om du möter samma person, den här personen kommer att agera annorlunda beroende på vilken tidslinje du är på, vilken frekvens. Sen är det ju så, man säger att allting händer nu. Det ligger lager på lager egentligen, så allting sker samtidigt, vilket egentligen på ett sätt, ja, på ett annat sätt, som vi har sagt förut, så den fysiska verkligheten kräver en upplevd tid för att kunna existera. För om allting skulle ske samtidigt, då försvinner den materiella verkligheten. För allting här handlar, alltså när jag rör min hand, det är ju en förflyttning i tiden. Sen är det så att tid har mera med tid och klocka har ingenting med varandra att göra egentligen. Klockan är ju en maskin som är för att synkronisera. Vi ses klockan två. Okej, klockan två, ja då vet jag, då pekar en pinne dit och en annan pinne dit. Men det är en mekanisk tid, sen är det en naturlig tid som vår, natt, sol. Och mekanisk tid behöver vi lära oss. Nu drar vi iväg här. Skitsamma, det kommer en video om tidslinjen som är mer omfattande. Så vi går inte så mycket längre här nu. Då ska vi se. Jag känner att jag kan vara olika personer, olika roller i olika situationer. Det tar mycket kraft. Hur kan man bli mer sitt sanna jag i varje situation? Jag känner att jag kan vara olika personer, olika roller i olika situationer. Det tar mycket kraft. Hur kan man bli mer sitt sanna jag i varje situation? Ja, så är det. Det går åt otrolig kraft. Här är ditt sanna jag. Här är ditt sanna jag.
Och så ska du först stänga in det här. Och så ska du trycka ner det. Så det går åt, du tappar din sanning, du tappar kraften som går åt till fängelset runt din sanning och så tar du kraft för att trycka ner det här. Sen är det här en förmåga, en skill, medvetet kunna anpassa sig efter situationer och personer. Så det här är egentligen en superkraft. Och när det sker av degenerativa eller begränsande orsaker, då är det en annan sak. Men som jag sagt förut, du kan välja, visst, jag tror vi sa det förra gången, om du säger, men jag väljer att leva min sanning. Och inte jag vill, för det är en annan sak. Jag vill, då lägger du ut. Då lägger du ut din kraft. Men du säger att jag väljer. Jag väljer att leva min sanning. Jag väljer att vara sann i varje situation. Jag väljer att leva från mitt hjärta. Jag väljer att tala från mitt hjärta. Och det kommer innebära att du blir väldigt obehaglig för vissa människor. Som du kanske var jättegoda vänner med ena dagen. Men det som jag sagt förut, när du lever din sanning, då kommer du kittla sanningen i andra. Och det är inte alltid, alla som vill, många vill leva kvar i en lögn. Och kittlar du sanningen i dem, då kommer du att upplevas obehaglig. Och då kan du antingen backa, minska ditt ljus, vilket vi tycker är en jättedålig idé. Eller så kan du lysa ännu mer. Så antingen väcker du deras sanning eller också går de därifrån. Det är någonting som händer ofta när vi börjar verkligen vara de vi är och leva. Det är fler som märker att man tappar vänner och bekanta och situationer. Alltså, saker faller bort. Och det är faktiskt någonting väldigt bra. För ju mer du lever din sanning, desto mer kan du så träffa människor som resonerar med din sanning och du kan vara det du är. Du ska inte stay, som säger på engelska, don't stay where you are tolerated, go where you are celebrated. Du ska ju vara på en plats där folk älskar dig för den du är. Som ser din sanning och tittar på din sanning så här, det är bara, vilken, vad snygg, vilken fin sanning du har. Okej, stämmer det att man, det som man inte gillar hos en annan person är saker man inte gillar hos sig själv? Eller kan det vara avundsjuka också? Stämmer det att det som man inte gillar hos en annan person är saker man inte gillar hos sig själv? Eller kan det vara avundsjuka också? Oftast är det så. Det du retar upp dig på i andra, det är någonting du själv har tryckt undan. Det är en sån grundläggande psykologisk sak. Sån är inte jag. Men den där, hur kan han eller hon bete sig så? Fruktansvärt. Så det kan vara någon, för om du inte skulle. Vi kan ta det så här, om det inte finns någon laddning i ett beteende, då finns det ingenting som du trycker undan i dig själv. Men det är vissa saker som triggar. Och är det så långt ifrån dig som det inte finns någonting, då kommer du att tycka, du kan fortfarande tycka att det är ett beteende som inte är okej. Men det är inte så att du blir arg på det. Nu har vi ingen bra exempel som är riktigt rumsrent, men låt säga att du läser om någon människa som beter sig väldigt dåligt, någon massmördare eller kannibal eller någonting. Du kan fortfarande tycka att det där är ju inget bra. Men det är inte så att du blir, det väcker inte den här ilskan. Och det här är oftast mer i nära relationer. Att vissa personer beter sig på ett visst sätt och du agerar. Men se det, låtsas då, lek med det. För så här är det, du är din egen bästa svarsmaskin. Och avundsjuka, det här är också ganska intressant. Vi har inte svarat precis på din fråga där, men på ett vis ja, du kan i alla fall leka med tanken. Kan det vara så? Okej, du ser någon som gör någonting du verkligen reagerar på. Du kan tänka, är det där en del av mig? För det är också, vi måste ju lägga in ett mått av dömande för att kunna få den här reaktionen. Kan det vara avundsjuka? Avundsjuka, det kan vara om någon person är väldigt utåtagerande och de liksom verkligen är sig själva och de tänker inte så mycket på vad andra tycker. Då kan du säga, hur kan de bete sig sådär? Ja, men du kanske är avundsjuk. Kanske skulle också vilja vara så. Det kan vara så. Avundsjuka är också ganska intressant just med om vi relaterar till det här attraktionslagen eller resonanslagen. För om du känner avundsjuka eller svartsjuka gentemot någonting, åh, tänk att hon eller han har en sån jättefin bil. Oj, jag är avundsjuk. Då skapar du en negativ känsla kring det där.
Och det hindrar dig från att nå den där våningen som du behöver vara på för att få det du... Så avundsjuka skapar faktiskt en blockering mellan dig och det du vill ha. För det gör att ni matchar inte, ni är inte på... Det är olika våningar helt enkelt. Kan verkligen ett medium spå vad som ska hända i ens liv? Hur mycket ska man tro på det de säger? Kan verkligen ett medium spå vad som ska hända i ens liv? Hur mycket ska man tro på det de säger? Det finns ju otroliga medium som jag pratat om förut. Det finns ju vissa som kan liksom läsa tidens väv och du kan se vad som kommer att hända. Sen beror det på vad det är i livet. Vissa har ju liv som är ganska lika. Ja, man kan liksom se vad som... Du kan se alltså energitrådarna ta form framåt. Sen beror det på, i vissa stunder i livet då är det mest dimma och då går det väldigt svårt att se vad som ska hända. När du passerar igenom vissa slöjor i livet till exempel. Och då är skiftet så stort så att det går liksom inte att se. Sen är det upp till dig om du vill tro på det de säger eller inte. Och medium som jag ser har en väldigt, väldigt stort ansvar för många gånger det de säger, det blir en självuppfyllande profetia. För det är så när vi hör någonting från någon annan som dessutom är, ja, kan se framtiden. Det är lätt hänt att vi skapar det de säger och vi letar efter, människan fungerar så, hjärnan letar efter bekräftelse. Som någon säger, om du kommer att möta en mörk man som har en hund. Och då kommer du garanterat att leta, alltså vara väldigt mycket mer öppen för mörka män med hundar. Och det här, vi kan liksom inte låta bli, det går inte, hjärnan kan inte låta bli, den har fått en uppgift. Men det finns medier som är otroligt bra på att se såklart vad som komma skall och läsa av energifrekvenser och sammanflätningar, kommande sammanflätningar av vad som komma skall. Och det kan du göra själv, du kan ju se själv in i din framtid. Det kan du göra genom att gå på golvet, fysiskt gå på golvet till ett visst datum och se hur du kommer att må då. Då kan du liksom känna av vad som ska komma i ditt liv. Så det här är någonting du känner, lita på din känsla här. Om du är hos någon och de säger någonting som om det här känns, för ni har alla en förmåga att detektera sanning. Det är skillnad på om man får höra en sanning som är obehaglig. Eller om du får höra någonting som inte är sant. Och när det är någonting som inte är sant, när det inte resonerar med källan, ska vi säga. Det finns många sanningar, men någonting som inte resonerar djupt bortom det fysiska. Då kommer du nästan känna att du blir svag. Du kan känna att du tappar energi. Så lita på din känsla här. Och skilj på det här. Det finns ju två olika. Det finns ett obehag som det känns. Det här att en sanning som är obehaglig. Men då kommer du samtidigt att känna att ja, okej, okay, ja men det är väl så. Och då kan du känna obehag. Sen kan du känna obehag eller liksom en energidropp. När de säger någonting och du känner, nej men det här känns inte rätt. Så det är skillnad på det. Å ena sidan kan du känna sanning som, ja, okej, okay, jag vet att det är så. Obehaget som kan komma från det. Eller så är det obehaget att, nej men det där känns inte rätt. Så lita på dig själv. Lita på känslan du har, om du använder magkänslan eller hjärtat eller vad du använder. Men känslan sitter i kroppen, sällan i tankarna. Okej, okay. Kan man påverka en annan människa med sina tankar? Eller har man bara makt över sitt eget liv och val så att säga? Kan man påverka en annan människa med sina tankar? Eller har man bara makt över sitt eget liv och val så att säga? Det här är klart att jag kan påverka andra med dina tankar. Din förväntan på en person kommer att styra deras beteende. Som du ser på en människa med avsky eller rädsla eller nedvärderande tankar, då kommer de att spegla den om de inte är väldigt medvetna om sig själva och sitt eget beteende. Och din förväntan styr också din upplevelse såklart.
Det fungerar åt andra hållet. Om du tittar på en människa med kärleksfulla ögon, med fascination och nyfikenhet, som att oj, wow. Ett annat unikt uttryck av källan, en snöflinga på livets väg. Om du tittar på en människa med de ögonen och ser källan i dem, då kan de inte göra så mycket annat än spegla tillbaka det. Och det kan vara så om du har till exempel, det finns historier om personer som har bråkat i 30 år, de har inte pratat med varandra på 30 år, och så en av dem vaknar upp och inser att det här vill jag inte vara med honom mer, så de gör liksom inom sig själva, så gör de en ceremoni och ja, släpper taget och släpper allt groll och så vidare. Då kan det vara så att den andra personen hör av sig nästa dag. Och det är ett skifte mest i tankar och känslor. Tankarna är på en viss frekvens också. Man till och med mätt att tankar har en viss energi såklart. Sen är det så att goda tankar, eller goda expansiva tankar som kärlek och bliss och joy och fascination och glädje och excitement, blir lite engelska, och så här förundran. Sådana tankar är ofantligt mycket kraftfullare än tankar rädsla, oro, skuld och skam. Tack och lov. Okej. Då ska vi se. Hej Anna, hej, god kväll Eva Wallin, hej alla fina. Meddelandet tagits tillbaka. Hur tänker ni runt balanserandet av det maskulina och det feminina? Hur tänker ni runt balanserandet av det maskulina och det feminina? Det här är någonting som sker nu. Det har ju varit olika på jorden. Ibland har det feminina varit det matriarkat, ibland har det varit patriarkat. Och nu är det så, ligger det, nu är det verkligen en, nu har mänskligheten är verkligen en möjlighet här. Många säger nu är det dags för det kvinnliga att bestämma ett tag, men det handlar inte om, eller dominera, det handlar inte om det, utan nu handlar det om att det ska bli en dans mellan de två. Och det är många programmeringar, både hos kvinnor och män, som har rubbat det här. Och kvinnligt och manligt behöver ju inte vara kvinna, man. Utan det kvinnligt och manligt, det är de ursprungliga krafterna, yin och yang. Och det ska ju vara en livets dans. Och det har blivit som att även i, ja, det har blivit obalans i balanseringen för många. Det har blivit så att många, det kvinnliga som vill ta makten, nu menar jag är kvinnor, inte det kvinnliga, men kvinnor, de blir oftast, får då använda manliga vibrationer. Och män som ska balansera, de får använda kvinnliga vibrationer. Det handlar inte så mycket om det, utan det handlar om att hitta tillbaks till någon slags ursprung av kvinnligt och manligt. Och vi har, alla människor, vi har blandning i oss såklart. Och som sagt, det har ingenting med kvinna och man att göra. Kvinnligt och manligt. Men det här är någonting som sagt sker per automatik. Det är en naturlag det också. Ingenting, ingen obalans kan vara för evigt. Allting kommer att balanseras. Och så är det den här balansdansen. Obalans, balans. Det är alltid två krafter. En kraft som vi väljer att se som den kvinnliga, som obalanserar på ett sätt att den expanderar. Den föder. Och sen en annan kraft som kommer efter och balanserar. Och det här sker ju i oss. Vi pratar om det inre äktenskapet. Barnet från ditt inre äktenskap av manligt och kvinnligt är kärlek. Så när du låter din inre man och kvinna gifta sig och hångla eller vad de nu vill göra, så är barnet från deras union är kärlek. Och det kommer att vara mycket, mycket vilsenhet och mycket frustration och mycket undran. Vad är det var man? Vad är det var kvinna? Vad är manligt? Vad är kvinnligt? Och det här är ju någonting också som det finns möjlighet att välja nu. Det finns ett val. Vad är kvinnligt? Vad är manligt?
Det här är kulturellt, det är olika, det är inte samma i alla kulturer heller. Du kan välja vad du vill. Men på en global, en intergalaktisk, interdimensionell skala så sker det en balansering av sig själv. Men det kan man se, det är mycket som kommer upp, mycket gammalt, det är verkligen apokalyps. Apokalyps betyder ju avtäckande. Men när du står hel i dig själv, det är som jag sagt förut, när du är hel i dig själv, när du är hel, när du har gift dig med dig själv, om vi säger, använder det uttrycket, då kommer det här att ge sig, för då blir du genuin, då blir du den du är. Då blir du din sanning, och kanske det är så att när din sanning blommar ut i världen, då det här med manligt och kvinnligt, det löser sig själv, för du är i en manlig eller en kvinnlig kropp. Oberoende av om du är icke-binär och så vidare. Så när sanningen blommar ut, då faller allt sånt där undan, för allting löser sig själv då. Sanningen och kärleken, vad vi nu väljer att kalla den, men det som bor inom dig, fröet som väntar på att få gro och blomma ut i världen. En direkt kontakt med källan, som jag har sagt. I ditt hjärta har du en, det är precis som ett träd, mittnerven på trädet går ut i minsta blad. Så du är ett blad på livets träd, och i ditt hjärta finns en direkt kontakt med källan. Skapelsens frö. Så, jag vet inte om du svarar på din fråga, Katarina. Vi ska se. Skulle det vara intressant att veta mer hur det fungerar att du andra går ner i sin alldeles kropp och hur du gjorde valet. Så här är det ju. Det är en jättebra fråga. För att du frågade det här förra gången. Sven Alex kom ju från Andej. Alltså, det var ju det här han accepterade uppdraget. Andej är ju ett folk, ett formlöst folk egentligen. Egentligen har det ingen namn. För namn, alltså ord, namn fungerar, spelar ingen roll. Men Andej används på jorden för... Och det var först för ungefär 20 år sedan som Sven Alex mindes uppdraget. Det var då han bodde i en stuga flera månader själv och skrev. Började få kontakt med hans första uppvaknande. Började få kontakt med oss. Och sen var det många, många, många år senare då vi kom till honom i meditation och fyllde honom med en aktiverande energi som påminner honom om hans uppdrag. Så som Alex kunde säga är en nod, en öppning, en ambassadör, en precis som du också har, du är en nod, du är en känselkropp från platsen du kommer ifrån. Så den större delen av dig är ju inte här. Utan det här är en liten del av det du är. Det är som att en del av dig är på här på jorden och känner och upplever och skickar information åt båda hållen. För det du upplever, det Sven Alex upplever skickas ju till oss. Och det vi skickar ner information. Och ju mer hans fysiska kropp förändras, desto mer information kan flöda igenom. Och så är det med dig också, ju högre din vibration blir, ju högre din frekvens blir. I takt med att jorden också höjer sin vibration och frekvens så kan mer och mer information och energi förmedlas genom människor och fysiska kroppar här på jorden. Så det var inte så att Andej valde att komma till Sven Alex, utan Sven Alex är en del av Andej och det tog ett tag innan han öppnade kopplingen och det har med vibration och frekvens att göra. Det var som att telefonen fanns. Telefonen fanns. Telefonen fanns, men han visste inte om att den fanns. Och det här också, det ska ske på rätt tid. Du också, oftast är det nedladdad, du har massa information, små informationspaket i din kropp. Det är som att du laddar ner massa filer från internet, komprimerade filer. De här packas upp beroende på vilken frekvens du når i din kropp. Det är som checkpoints. Det har du bestämt innan du kom ner. Okej, när jag når den här frekvensen, då ska det här packas upp. Det är som att du får nycklar till ett bibliotek. Så beroende på vilken nivå, vilken medvetandenivå du är, så får du tillgång till olika delar i ett bibliotek. Vissa böcker är jättehemliga. Och vissa böcker är oskrivna. Vissa böcker skriver du när du är här. Så du har ju en minnesbank på ett annat ställe. Det var inte frågan. Ja. Så det är inte så att vi valde att gå ner, utan Sven Alex valde
en del av Andrei valde att inkarnera i kroppen och få namnet Sven Alex. Så Andrei har varit vilande under många år. Även om vi har hjälpt honom då och då. Vi har styrt undan. Vi har räddat hans liv ett par gånger också. Fler gånger än han är medveten om. Så ni alla som, ni har ju alla mer eller mindre kontakt med platsen ni kommer ifrån. Nu råkar han dig vara så här intergalaktiskt, interdimensionellt. För vissa kommer från Andromeda, vissa kommer från Blejaderna och Sirius och där det finns ju väldigt många olika, jorden är en väldigt speciell plats, så det är väldigt många olika entiteter som har valt att inkarnera här. Det kan du se, det är därför människor ser väldigt olika ut. Olika kroppstyper och olika kroppsformer. Ögon, allting och energi och du kan nästan se på vissa att de kommer inte riktigt härifrån. Jag vet inte om jag svarar på din fråga, men det är inte så att Andrei valde att komma ner som utan Andrei föddes in på jorden genom som Alex, genom den här kroppen skapades en gateway, en öppning så att Andrei kunde komma igenom nu och sprida det här kärleksbudskapet. Kärleksbudskap för den uppvaknade människan. Det handlar ju om att vi ska öppna upp och släppa ut. Tänk när sanningen blommar i fler och fler människor. Det är som uppvaknande solar över hela jorden. Som börjar skina och väcka andra. Vackert. Okej. Nu ska vi se. Hej alla vackra gudomliga systrar. Så vacker du, unik snöflinga. Ja, det är så. Vi är som är snöflingar. Alla snöflingar kommer från vatten. En unik snöflinga skapas under en tid och så smälter den bort. Precis är det som oss. Vi kommer från samma källa, samma energi. Och så tar vi manifestation, en unik manifestation under tiden och sen försvinner vi. Det händer en gång i skapelsen. Sen tidernas begynnelse och till tidernas slut så finns du nu. Nu är en väldigt, egentligen kort tid, samtidigt väldigt lång. Om man lever i nuet. Okej. Då ska vi se. Helene, vad är det som sker i kroppen om man känner vibrationer, särskilt på natten? Det kan vibrera kring benen, magen, hjärtat och halsen, ibland väldigt kraftigt. Vad är det som sker i kroppen när man känner vibrationer, särskilt på natten? Det kan vibrera kring benen, magen, hjärtat och halsen, ibland väldigt kraftigt. Vi skulle säga det är uppdateringar som vi brukar säga, uppgraderingar. Vibrationer har oftast att göra med att blockeringar och saker förändras i din kropp. Och det här kan vara mikrovibrationer, jag vet inte hur dina vibrationer är. Men det kan vara vibrationer som är så små så att det går liksom inte att göra medvetet. Så det här är jättebra grejer. Det är någonting positivt. Det är som energibanor och din fysiska kropp förändras. Och vibrationer. För rörelse är oftast det som löser upp saker. Tänk om du har en hoprullad slang på gräsmattan. Och det är liksom stopp. Då kan du liksom ruska den så här. Så att den liksom får igång flödet. Så det här är, det visar ju, det är säkert delar av dig själv som vill komma in och de vill justera din kropp för att de ska kunna komma in mer av dig i dig. Mer av din sanning i dig. Så det är garanterat någonting positivt. Att det sker på natten som du skrev. Det är för att du är mer avslappnad då och är lättare att komma åt dig om man säger så. Och då antagligen så ligger du ner också. Och det är så här, de här skakningarna kan vara otroliga. Vissa skakningar kan vara så att man ligger på golvet och kan nästan studsa runt. Gjorde Sven Alice när han bodde i den här stugan. Han låg på golvet och nästan studsa för att skakningarna var så kraftfulla. Så hade någon sett honom då. De säkert gett honom en spruta och knutit fast en sån här kramade självskjorta. Ja, men det är bra. Det är garanterat någonting väldigt, väldigt positivt. Och grattis till att du får uppleva det. Nu ska vi se. Åsa, jag är högkänslig och känner in allt och alla. Hur kan jag hantera detta bättre? Jag är högkänslig och känner in allt och alla. Hur kan jag hantera detta bättre?
En sak, vi kan säga, det finns egentligen två saker vi vill säga på det. Vi ska dricka lite va? Åh, så gott. Högkänslig är ju egentligen också en tillgång. Och högkänslig, många som är HSP och högkänslig och så vidare kommer ju från en annan plats med andra energier. Och de ganska tunga energierna på jorden kan vara väldigt utmanande. Och en sak, något som många tror, när du uppvaknar, när du utvecklar människa och högre medvetande, då ska du kunna klara av vad som helst. Du ska liksom kunna stå ut med vilka situationer som helst. Men det är inte så. Utan ett tecken på att vara vaken och medveten, det är att flytta dig från situationer som är obehagliga. Om du står i en eld, det spelar ingen roll hur mycket du har mediterat eller hur utvecklar dig, du kommer att kännas väldigt obehaglig ändå. Eller om du står i en myrstack. Och det är så, då kan du antingen stå kvar i myrstacken och tänka, fan det här är ju ingen skön, det här är jätteobehagligt, jag vill inte vara med. Eller så kan du gå därifrån. Det är det första. Känn efter, vill jag vara här ens? Och sen det andra, som högkänslig, oftast är det för att man skannar av, du skannar av allting, du är van att liksom känna av folk. Oftast är det någonting du lärde dig när du var liten, du känner av folk, vänta vad är det som händer, hur tänker den här personen? Och då vissa säger att du ska sätta upp sköldar och så här, energiägg och så vidare och runt och skärma av dig. Det kan du göra om du vill, men det vi rekommenderar och tycker är mycket roligare, det är att du väcker den inre solen och trycker ut istället. För en sol är helt osårbar. Så om du fokuserar mer på att trycka ut än att skanna in. För det är inte så att du blir, genom att du trycker ut, tänder den solen, det är som en lampa också, så då kommer du att se allting tydligare. Så det är inte så att du blir bländad av att du trycker bort och blir okänslig, utan den här solen är som en röntgen, där du kan se igenom, du kan se mycket bättre. Så två saker. Ett, undvik situationer som är obehagliga. Det finns ju ingen anledning att vara kvar där om du kan flytta på dig. Och sen två, fokusera på att trycka ut istället. Se dig själv som en sol som går runt och skiner och trycker liksom bara. För då är det så att det enda som kan komma igenom då, det är bra saker. Det som är sant och resonant. Så högkänslig är gott tecken. Det tyder på att du är väldigt inkännande. Men som högkänslig också, när du växer upp, du lär dig också väldigt att skanna av människor ännu mer. Du kan se bakom, du kan säga hur är det? Ja, men det är bra. Och så känner du att det är inte bra. Ja, det finns massa saker där. Men två saker. Går det ifrån om det är obehagligt? Och tänk på att skicka ut mer än du suger in. Nu ska vi se. Ha, missa början ifall jag lyssnar på den andra. Okej. Okay. Har alla guider och skyddsänglar? Har alla guider och skyddsänglar? Jag antar att du menar alla människor. Ha, intressant, nu vill Sven Alex gå in och styra här. Sven Alex vill säga, ja, alla har. Men det är inte så, alla har inte. Det beror på vilken. Det finns många. Olika. Intressant när vi ska förmedla information som Sven Alex inte håller med om och tycker om. Då känner vi ju flödet stryps. Det finns många olika manifestationer och entiteter på jorden som har en mänsklig form och vissa är helt enkelt att vissa undertryckta känslor har tagit form i en människa. Det kan vara att en människa kan födas och manifestera en massa undertryckt vrede till exempel. Och det finns. Det håller han emot den rackaren. Sen finns det skyddsänglar och guider och så vidare som är ansvariga för en större grupp av människor. Vissa kan vara ansvariga för ett helt land, vissa är ansvariga för hela jorden och så vidare. Men i och med att du kan ställa frågan
Så antar vi att du kanske undrar om du har det, och det är klart du har det. Och det kan vara så att om du accepterar att du har guider och skyddsänglar, om du pratar med dem, för de behöver en inbjudan, de kan inte göra någonting utan att du vill. Som säger, hej, jag accepterar att mina guider hjälper mig, skyddsänglar hjälper mig. Då gör de det ändå, ibland vid livshot, alltså om det du håller på att göra helt åt skogen som inte är bra, då kan de gå in. Det som vi gjorde, vi styrde Sven-Alex bil en gång, han höll på att köra, han körde vägen, men vi styrde den så att han körde vägen på ett icke livshotande sätt. Så, jag vet inte om jag svarar på din fråga, men alla som ser ut som människor har inte guider och skyddsänglar. Inte varsin, inte en speciell grupp som hjälper just dem. Oj, vad Sven-Alex tycker illa om den här informationen. Det går emot. Ja. Men det är en verklighet. Okej. Finns det en livsplan för alla? Finns det en livsplan för alla? Menar du en plan då innan man inkarnerar, man har en plan? Vi kan säga alla som inkarnerar medvetet. Vissa inkarnerar för att de inte kommer härifrån. Det är inte alla som går upp i, vissa är bara ute och vänder. De liksom nästan, de dör och så hoppar de direkt in i en ny. Och då finns det ingen livsplan. Det går runt, det här var också ny information som Sven-Alex inte riktigt tycker om. Vissa går direkt från sin kropp in i en ny inkarnation. De går inte. De besöker inte green room emellan eller loungen, utan och då finns det ingen livsplan förutom den som fanns innan. Men vanligen som du har säkert en livsplan. Finns definitivt en livsplan. Så den bestämmer man innan. Du bestämmer innan du kommer ner. Och det är för du väljer vilka föräldrar du ska födas hos. Så det är som jag sagt förut. Från den här sfären, en befruktning ser ut på olika sätt. Det är som små ljusglimtar. Beroende på styrkan i ljusglimten, färgen, vad den är, så kan du välja dina föräldrar som resonerar med det liv du behöver leva för att kunna göra det du ska. Många gånger i livet kommer du uppleva att du hålls tillbaka därför att tiden är inte inne. Men sen när tiden är inne, då kan du heller inte backa. Utan det är som en födelse. Då är det dags bara. Wake up call. Men det händer väldigt mycket nu. Det är som en vår, verkligen. Det är väldigt många som vaknar upp, och det här går exponentiellt. För ju fler som vaknar upp, då stärks den tonen, den vibrationen. Så det är exponentiellt. Vi spelar in en video om det idag, så vi ska inte gå in så mycket mer på det. Men det är som att en vår, du kan inte stoppa våren. Du kan inte stoppa våren från att komma, du kan inte stoppa kärleken från att blomma ut på jorden. Men du kan göra så att folk inte ser den. Okej. Okay. Du glömde min fråga om mörka entiteter. Nu ska vi se, det har vi inte sett, Jamina. När frågar du den? Den har vi inte sett, Jamina. Kan du skriva den igen? Okej, vi tar nästa. Hur vet man om en vänskaps- eller kärleksrelation är över? Det känner du såklart. Det känner du. Det kan kännas tomt. Det kan kännas som att det finns ingenting kvar. Det är som att spela in en video. Om vissa stannar kvar på det här läget då, att ja, men det ska väl inte bli mer då. Vissa har lite mellan, ja men vi bor på samma ställe och det är ju trevligt. Vi äter chips på fredagarna och
Och alltså där. Och sen är det liksom om relationen från början bygger på ett behov. Om en relation, det som vi har ritat förut, om en relation bygger på att du blir hel bara med en annan person, då bygger relationen inte på en helhet från början. Och då är det mycket svårare att veta om den är över, för då kommer varje separation att kännas väldigt obehaglig. Därför då känns det som att du blir halv igen. Därför att du var halv från början och du blev hel med den här personen. Så då kommer det kännas mycket, för då känns det som att du blir halv. Men det kan ske ändå av olika orsaker. Ibland om man inte ser det här själv, om man inte själv väljer, då kan separationen ske av yttre omständigheter. Det kan bli en flytt, ja, det kan hända vad som helst. Men går du in i en relation som hel, så att du får det här, som jag pratade om, det här, det skapar den här som en torus, skapar. Då kommer separationen inte kännas, för då känner du okej, för då är du hel i dig själv och då den relationen baseras inte på behov utan på ja, plus i livet, att men det, ja, spännande. Jag vet inte om jag svarar på din fråga där. Kina, jag är viss del av en själsfrukt som kommer från Andromeda-galaxen. All right! Min första inkarnation. Vad vet ni om den galaxen och själsgruppen, om ni vet något? Vi har inte hängt så mycket med dem, men Andromeda, det är ju Andromeda-galaxen, ja. Det är en fin plats. Det är fina, ljusa. Ja, det är fin plats. Oj. Jo, vi har det stora. De har vi. Ja, de. Har vi nära samarbete med. Tack för att du påminner oss om den kontakten. Ja, det går inte att uttrycka ord, men det är väldigt bra känslor. Otroligt starka, sköna känslor. Kul att du är här. Välkommen till jorden. Känslan bakom frågorna är att vi lär känna mig själv mer. Ja, men det är väl det bästa, att lära känna sig själv. Hej, så här, vem är jag? Så här, vem är du? Det är väl helt fantastiskt. Men Andromeda, jag vet inte om du har mediterat och verkligen känt in energin i Andromeda. Det jag tror till och med du kan känna den nu, Kina. Den bra, där har vi varit. Jo, ja, där, yes. Tack för ditt svar om vibrationer. Ja, men vad kul. Man väljer sina föräldrar. Ja, vissa gör det. Alltså, det är väldigt vackert. Du ser liksom varje befruktning är som en ljusglimt och ljus, det är väldigt fint. Jag vill veta var jag kommer ifrån. Hur kan man ta reda på det? Menar du var du kom ifrån innan du satte dig där du sitter nu? Du menar, alltså varifrån du kommer, det beror helt på när du börjar räkna. Faktiskt. Så det här är liksom så här specifikation. Från början kommer du från källan. Där, som allting kommer från källan. Och för några minuter sedan, eller ja, innan vi började med liven, då kom du från något annat ställe. Och om vi tolkar din fråga, om du kommer från Sirius till exempel. Fråga, du kan bara säga till den här frågan, men varifrån kommer jag? Och vet du inte, får du inget svar, men varifrån skulle du vilja komma?
För så är det så, när du använder din fantasi och skapar någonting, din fantasi är oftast väldigt nära, om inte klockrent på sanningen. För fantasin, då är du liksom lössläppt från vad som är möjligt eller inte möjligt. Så här. Du är bara, ja men åh, jag skulle vilja komma från. Och då kan du passa på och fantisera om, vad är ditt uppdrag på jorden? Fantisera, vad skulle du vilja komma ifrån? Vad skulle du vilja att ditt uppdrag var på jorden? Se vad du får. Fantisera hej vilt, wild and crazy. Bo, jag, ja, vad du vill. Tack, regnbågsenergi, bra energi. Rårarna flödar här. Ja, Kina, vilken grej. Det var Andromeda. 10 i 8. Vi ska vara snälla mot Sven-Alex. Känns konstigt för han är med och pratar om sig själv. Jättekonstigt. Han höll emot idag. Jäkla racka. Han är vissa saker som, viss information som han inte tycker om. Då får vi svårare att förmedla. Det blir tyst. Så vi kommer att börja runda av. För det tar ändå lite fortfarande på den här fysiska kroppen, han blir svettig och grejer. Så ja, fina och fint ni skriver i chatten. Sådär, så om det inte kommer några fler frågor. Du, Jamina, det här mörka entiteten, jag har inte sett den frågan, så jag vet inte riktigt vad den har tagit vägen så. Så vi tar och gör sådär och så gör vi sådär. Vi tar en fråga. Helena, hur bra är det att jobba med pendel? Det är väl antagligen hur bra som helst. Du får det som. Det som du känner fungerar, såklart använd det. Det finns inget rätt och fel. Alltså det är bara, känns det rätt och fungerar det, ja men, ja visst. Det är bara att, ja. Känns det rätt? Ja visst. Får du bra svar och hjälper det dig? Ja. Det är allt. Ja, ah, vad kul, vilka fina fina ord i chatten. Vi tar en fråga till från Åsa här innan vi börjar runda av. Är rädsla alltid av ondo? Det finns olika typer av rädsla. Rädsla, alltså din kropp har alltid en grundläggande så överlevnadsinstinkt. Om du lägger handen på en helt platta eller om du skulle möta en björn, nu är björnar inte farliga, men om du skulle möta någonting, då kommer du uppleva en typ av rädsla. Det är för att din kropp vill skydda dig. Det är den här så här. Men om vi tar det exempel med en helt platta, om du lägger handen på en helt platta, du behöver inte vara rädd för att skydda dig. Det är inte så att du kan uppleva så här, oh. Men rädsla som har att göra med saker som eventuellt kanske skulle hända. En rädsla som inte har ingenting att göra med nuet. En sån rädsla är helt onödig. Och den begränsar dig. Så det finns kompassrädsla, ja-rädsla och nej-rädsla. Om du har skurit upp ett nybakat bröd, nej, en sockerkaka, en nybakad sockerkaka som är varm och ångande fuktig och du skär upp den här sockerkakan, tigerkaka är det. Nej, en mjuk pepparkaka. Och så råkar du skära dig i handen. Och så av en händelse så råkar du stå precis bredvid ett hajstim. Ja, du skär kakan på en båt. Då kommer du antagligen att vara lite rädd för att ramla i. Och då kan du liksom backa så här. Då kan du, okej, backa. Och sen dagen efter kommer du inte ångra dig så här. Ja, men det var jag skulle hoppa i ändå bland hajarna så där. Den blödande hand. Nej. Och så finns det sådana här ja-rädsla. Detta är rädsla att du kan känna att oj, jag vill göra det här.
det här vill jag verkligen göra. Men du känner rädsla. Om du då backar från en sån rädsla, just då kommer det att kännas jätteskönt. Eller om du ska intervjua, vi tar några exempel, du ska hålla tal eller köra någon träskodans för 100 personer. Och du känner, nej, jag backar. Och då kommer det att kännas jättebra, jag slapp. Men sen dagen efter, då kommer du att känna, attans, jag skulle ha gjort det ändå. Och det är en sån rädsla, för många gånger kan rädsla vara någonting som faktiskt guidar dig åt rätt håll, guidar dig till dig själv, till ditt eget uppvaknande. Så många gånger är det så att någonting du är rädd för, det som vi pratade om förut, den här väldiga tidslinjen, tidslinjen som baseras på kärlek, den är både glittrig och fantastiskt fin och kan kännas väldigt otäck, för den viker av många gånger från det invanda. Så rädsla i stunden som är till för att aktivera din kropp så att du kan springa iväg från en någonting. Den kan vara bra. Men det är en helt annan rädsla än den här som du tänker, åh, undrar vad som ska hända. Det kan vara skuld för det förflutna. Åh, jag borde inte ha gjort så. Det handlar också oftast vad som skulle kunna hända i framtiden. Och de är rädslorna helt onödiga. De fyller ingen funktion. Det är lika att mycket nyheter. Folk säger att du ska vara rädda för det här. Du ska vara orolig för miljöförstöring till exempel. Eller ja, om det nu finns miljöförstöring, det är en annan fråga. Men det är någonting, en rädsla som du dessutom inte kan göra någonting åt. Hur den beter dig så kan du inte göra någonting. Så. Rädsla i nuet som väldigt, väldigt få upplever. Det är väldigt få som är utsatt för livshotande situationer i vårt samhälle. Det är bra, för det är en form av instinktiv rädsla som aktiverar din kropp. Fight and flight, för den kroppen vill överleva. Men rädsla för någonting som eventuellt kommer att hända här någonstans. För det har inte med kärlek att göra. Det har med surrender. Så upplever du rädsla för någonting som eventuellt ska hända. Surrender. Det är som vi brukar säga till Sven Alex. Han säger ibland sådär, men nu får ni hjälpa till. Nu är det kris. Nu får ni liksom hoppa in och hjälpa till här. Då brukar vi ofta fråga, är du okej nu? Har du det på att dö nu eller? Nej, säger han. Men kanske om en vecka? Ja, men då, okej. Okay. Det är liksom, nej. Jenny, var är nuet? Så jag vet inte om det är svar på din fråga. Funkar inte för mig, mitt ego tar över. Ja, det har med pendeln att göra. Jag har också svårt för pendel. Pendeln svarar inte alltid som jag vill. Nej, det är väl lite det som är tanken. Att pendeln ska inte svara som man vill, för då faller ju. Hur kan man aktivera sitt tredje öga? Det finns ju många metoder där. Det finns ju olika sätt. Som vi säger, allting handlar ju väldigt, väldigt mycket om att vilja och välja. Och sen i det här fallet kan vi säga, fråga varför vill du aktivera ditt tredje öga? Det är jätteintressant att veta det här varför. Alltså känslan bakom önskan. Varför vill du det? Vad gör du när ditt tredje öga aktiverat? Vad är det du vill ha? Vad är det du vill uppleva? Sen när du hittar till känslan bakom önskan, då kan du helt enkelt säga, ja, men jag väljer att aktivera mitt tredje öga för att. När du säger jag väljer, då sätter du igång processer. Då kommer du automatiskt att dras till vissa saker. Och sen är det så att vissa saker sker när det ska ske. För om vi alla skulle födas helt aktiverade, ja, nu ser vi ju som barn, ser vi väldigt, vi är mer aktiverade då och sen stängs vi av. Men om vi skulle gå runt och vara fullt aktiverade hela tiden i det här samhället skulle vi inte ha kunnat levt de liv vi behövde leva för att ta oss hit. Då skulle vi inte ha fungerat. Vi skulle inte kunna fungera i det här samhället. För det är många som har varit gömda i så här vanliga jobb och vanliga livsvägar och skolor och sådär. Liksom gömt sig, varit dolda. Det är som så här sleeper agents, så här sovande agenter. Och så kommer en dag då de växer upp och aktiverar till sitt uppdrag. Så var det med för sin Alex också såklart.
Nu ska vi se här. Det har hänt när jag varit i hotfulla situationer men ändå inte varit rädd. Vad beror det på? Ja, men då har du varit i ditt center. Det är som stormens öga. För det är egentligen det absolut bästa, att vara totalt centrerad i hotfulla situationer. Det är som ett mått på en mästare. Det är som om vi nu ska ta samurajer som ett exempel. De kan ju vara helt i till center, vara totalt lugn i alla situationer. Verkligen vara i stormens öga. Vi ska spela in en video om det också. Temästaren och samurajen. En väldigt bra historia om att vara i sitt center oberoende av situationen. För så fort du lämnar ditt center, då ger du bort din kraft till någonting. Så, nu ska vi runda av. Nu inga fler frågor idag som vi kan svara på i alla fall. Tjosan. Tjosan hejsan. Ho. Det kändes som det var bra tryck idag. Och jag höll igen där. Jag tror inte det kom igenom riktigt. All information som de ville förmedla. För det var första gången det var så tydligt att jag såg saker, bilder och fick information som jag inte tyckte om. Det var väldigt intressant. Tack Kina, vi älskar dig också, verkligen. Tusen tack. Ja, jag ska redigera den här videon. Jag lägger upp alltid upp en video av det här. Det blir lite bättre kvalitet och sådär. Men tack för fantastiska frågor. Det här är jättespännande och det är jättekul när det är några frågor redan från början som vi får upp farten. Så, ja, verkligen. Vilka kvällar. Det känns fantastiskt att vara här. Och tack Kina för att du frågade om Andromeda. För den energin har. Den var. Ja, den var otroligt skön. Otroligt skön. Sådär. Vi önskar dig verkligen allt gott. Och som vanligt påminner dig att du är som den där snöflingan som föds och finns ett tag och försvinner tillbaks. Så du lever nu. Och det världen behöver är ju såklart din sanning. Det är som vi brukar säga, den största gåva du kan ge både världen och dig själv är att leva din sanning. Och bli med i communityn för tusan. The Awakening Love Tribe. Finns någon länk nere här någonstans. Gå in och kolla ett par veckor. Det är otroligt kärleksfull plats. Vi behöver community nu. Vi behöver hänga med folk som tänker som vi och vi kan liksom få stöd. För vi är inte ensamma utan det finns en massa mumsiga människor där ute. Okej, om du vill, ge dig själv ett par blöta pussar på handen. Jag tycker det är jätteskönt, skulle jag göra oftare. Sådär. Okej, vi ses igen. Allt gott till dig och med kärlek, verkligen. Verkligen. Du är helt fantastisk. Så är det bara. Okej. Okay. Live long and prosper.